tarvitaan myös. Kyllä Den här gången talar vi om den italienska matlagningen. Italienaren hedrar sin måltid lika mycket som man gör i allmänhet i de sydeuropeiska länderna. Italienska matlagningen skiljer sig en hel del från det vad vi är vana vid. Men å andra sidan finns det en hel del likheter. Det väsentliga är kanske det att den italienska maten passar bra i vår smak. De italienska matvanorna har hållits länge inom de italienska gränserna. Först nu egentligen under det sista årtionde har den italienska matkonsten spritt sig till de flesta europeiska länderna och Amerika, där den mycket snabbt blev populär genom ditflyttade italienare. Underligt nog var det pizzan som genast efter andra världskriget blev känd över halva världen som italiensk matkultur. Pizzan är ursprungligen en rätt som lagades hemma av föregående dagens väster och som var lätt att utveckla till nästan var som helst. En italienare börjar sin måltid med antipasto, en kall förrätt eller flera motsvarande vårt smörgåsbord. Det mest kända är parmaskinkan som är lufttorkad och äts oftast med melon, oliver, sallader i olika former, alltid med olivolja och lite vinäger. Han kan också börja med en varm förrätt som pasta, risotto eller en soppa. Pasta finns i olika former från spaghetti, fettuccini till cannelloni eller ravioli. Serverad med vin, smör, gräddsås eller färskpressad tomatsås, alltid beroende på var i Italien man äter den. Men alltid riven parmesanost bredvid. Av sopporna är den mest kända minestron, som är en grönsakssoppa med varierande recept. Huvudrätten är alltid fisk, kött eller fågel. Grönsaker äter italienaren separat för sig. Man serverar sällan några tillägg till varmrätterna och på restaurangerna måste man beställa dem skilt. De italienska fiskrätterna kan lätt tillverkas av våra fina fiskar, italienskt kryddat. Köttet är oftast kalv, vilket vi inte idag kan få i Finland. Därför att vi dricker själv mjölken, men italienarna matar den åt kreaturen och dricker vin själva. Trots att det finns en hel del olika ostar i Italien äter man sällan ost under en middag, i synnerhet om man har ätit en pastarätt med riven parmesan. Dock är det ett alternativ till en söt dessert. Kaffe är en självklarhet för italienaren, espresso, cappuccino med mera. De italienska utmärkta, välsmakade vinerna hör alltid till en måltid. Så är det allt för dagen. Ja, men jag får den där påsen. Så. Ja, kiitos. Det är fina dofter i de här färska kryddorna. Pekka Arpikari kommer att göra nu en middag på italienskt sätt. Till förrätt kommer han att tillverka en antipasti som betyder ett smörgåsbord på italienskt vis. Marinerade strömmingsfiléer, marinerade musslor, räkor, marinerad bläckfisk, salami, korv, italiensk lufttorkad skinka och lufttorkad kalvfilé samt oliver och sallad.
En hel havskräfta är också typiskt. Den italienska antipastin kan naturligtvis ätas också en för sig, till exempel parmaskinkan eller salamin, som är naturliga ingredienser till ett smörgåsbord. Men alltid med en sås som innehåller olivolja och lite vinäger. Den andra förrätten, eller i det här fallet den andra rätten, är tagliatelle, en sorts bandmakaroni. Pastan håller Pekka på att tillverka för hand. Den innehåller ägg och mjöl, en skvätt vatten eller mjölk och en nypa salt. Till pastan är man tvungen att ha en pastamaskin. Det finns av olika sorter. Pekka har här en handvävd maskin som han lägger pastan i, och på så sätt får så tunna skivor som möjligt. Först för att få en jämn platta kavlar maskinen ut den så tunn som möjligt. Maskinen har ett annat munstycke som i det här fallet kommer att göra tagliatelle, bandmakaroni. Den färska bandmakaronin kan inte sparas allt för länge, högst en dag. Italienarna då gör den själva, lägger den som Pekka här direkt i saltvatten. Nu får den koka jämnt 8 minuter enligt den italienska seden. Italienarna vill känna sin pasta mellan tänderna, därför äter den al dente. Vi i Finland kokar många gånger pastan för länge och tills den blir onödigt klibbig och till slut fastnar fast i grytbottnen. Nu gör han såsen till pastan. Det är en tomatsås som innehåller olivolja, vitlök, basilika som är en tydlig typisk italiensk krydda, och tomatkross som är gjord av skalade tomater. Man ska få skalet bort från tomaterna lätt genom att doppa dem i kokande vatten. Så lossar skalet automatiskt själv. Nu lägger han lite tomatsås i själva stekpannan och häller tagliatellen på. Och ytterligare häller tomatsås på tagliatellen. Och så är den rätten färdig att serveras på en het, djup tallrik. Om man gör det på en kall tallrik hinner man knappast äta mer än en par skedar av pastan förrän den är kall.
dekoreras med färsk basilika. Och nu till huvudrätten. Pekka har skurit fårköttet i kuber, lagt olja i grytan och har satt fårkuberna för att brynas. Han tillsätter lök som också får brynas. Lägger till tomater som är delvis krossade, alltså skalade tomater. Fänkålen skär han i bitar som när det är färdigt skuret lägger i kokande vatten och får koka upp så att de blir halvfärdiga. Fårköttet är ett kött som äts mycket speciellt i södra Italien. Fänkålen tilläggs som krydda, finns det svartpeppar. Om man vill kan man också blanda vitlök i. Och sen låter man grytan koka tills köttet är mört och fänkålen har blivit färdig. Här är nu de skalade tomaterna och lite tomatsaft med. Som dessert gör Pekka Sabayon. Det betyder ett vinskum och börjar med äggulorna som han tar till vara. Socker blandas i och som vin används här Marsala, men kan lika väl vara Madeira. Han vispar äggulorna, vinet och sockret ihop, lägger sitten på spisen försiktigt och blandar så länge tills smeten blir tjock. För att naturligtvis undvika att äggulorna skär sig. Nu är smeten färdig och Pekka lyfter pannan bort från spisen. Och serverar sabayonen i portionsskålar. Och så är den italienska middagen färdig. Den italienska maten är ganska lätt gjord. Den tar inte heller ohyggligt lång tid. Så att det är ganska lätt att göra den hemma.